Nej men hej och välkommen till dagens lilla modul som kommer att handla om DevTools, Audit och Lighthouse och andra väldigt, väldigt kraftfulla verktyg som vi kan använda oss av när vi utvecklar webbsidor. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite djupare på vad de här olika sakerna är för någonting. Och om vi börjar med DevTools. Eh, DevTools och alla de andra sakerna som vi kommer att prata om idag är saker som är inbyggda i webbläsaren. Eh, I alla fall om vi använder webbläsare som är bra just för att utveckla webbsidor i. Det finns ju som bekant många webbläsare och alla är de bra på någonting än, Och i det här fallet så är det webbläsaren Firefox som jag använder i ganska hög utsträckning för det är den som är väldigt bra just för att webbutveckla med. Och Kroki okay, okay. Dev Tools eller Developer Tools som det finns som det riktiga namnet är. Är då helt enkelt en uppsättning av inbyggda verktyg i webbläsaren. Jag kan i realtid se vad det är som händer på webbsidan och eh, Devtools finns i flera stycken olika webbläsare även om de kan se lite olika ut. Exempelvis Chrome, Edge, Firefox, eh, Safari till och med. Alla de har Devtools involverat i sig. Så. Det som jag kan använda DevTools till är bland annat att inspektera element på sidan. Jag kan debugga min JavaScript. Jag kan faktiskt till och med i realtid modifiera mina webbsidor och se hur resultatet av den här modifieringen kom till. Om vi kikar lite närmare på DevTools så kommer jag åt DevTools genom att i flera webbläsare högerklicka och inspektera sidan helt enkelt. Jag kan i DevTools markera och redigera olika element rakt i koden. Jag kan se hur de här påverkar. Jag kan använda DevTools för att felsöka exempelvis JavaScript. Jag kan ofta simulera olika nätverksförhållanden med hjälp av DevTools. Jag kan använda en hel del olika prestanda saker i DevTools. Jag kan se hur webbsidan agerar på olika typer av belastningar. Jag kan hantera olika minnesanvändning och så vidare med hjälp av DevTools. DevTools är en del av webbläsaren som den som utvecklar webbsidor verkligen, verkligen tycker om. Med hjälp av Devtools så kan jag helt enkelt med webbläsaren se till att webbsajten som jag håller på att utveckla blir en bra webbsajt helt enkelt. Det mesta som behövs för att tillverka en bra webbsida finns inbyggt i webbläsaren, speciellt om den webbläsaren heter Firefox. Vi kommer in på nästa grej, Audit. Audit är en funktion som finns i DevTools. Det som Audit gör är att den utför en mer systematisk granskning av webbplatser. Den ger mig rekommendationer på vad jag kan göra för att förbättra prestanda på webbplatsen. Hur jag kan förbättra tillgängligheten och Andra saker som till exempel rör best practices och search engine optimization, Alla sådana saker finns inbyggt i Audit. Jag kan använda Audits för att identifiera problem som kan finnas med webbsidan. Jag kan använda Audits för att optimera webbsidor för att få webbsidan att fungera bättre för fler. Så Audits är ytterligare en sån här funktion som Ger webbutvecklaren en hel del saker på fötterna. Ådigt om vi fortsätter där så Audit är väldigt duktig på att mäta just eh, hur lång tid det tar för saker och ting att bli färdiga. Jag kan mäta prestanda med hjälp av Audits genom att se hur lång tid det tar det för saker att bli färdiga. Hur mycket resurser använder olika komponenter. Faktum är att eh, Audits även kan ge exempel och förslag på saker som jag kan använda mig av för att förbättra saker och ting. Vi kommer in på den sista stora grejen som heter Lighthouse. Lighthouse är ett ytterligare väldigt kraftfullt verktyg som jag kan använda för att förbättra både prestanda och för att kvalitetssäkra min webbplats. Lighthouse är en integrerad del i Devtools, i alla fall om jag använder Google Chrome. Jag kan ladda ner Lighthouse och köra det i kommandoraden om jag vill. Men för Lighthouse så är det klart smidigare tycker jag att använda webbläsaren Google Chrome för just det här. Lighthouse finns inbyggt i Google Chrome och i Microsoft Edge för den som undrar. Lighthouse är ju en del av Chromium-projektet så av den anledningen så är det just de webbläsarna som har det inbyggt i sig. Med hjälp av Lighthouse så kan jag få ganska så bra summeringar av hur min webbsida hanteras på olika miljöer. Vi kan väl kika på ett litet exempel på det där. Om jag kör en Lighthouse på min sida så kommer jag att få ett resultat. Den kommer att eh, ge mig ett resultat på min performance, på accessibility, på best practice som jag använder, på search engine optimization och om jag har gjort en personal webbapp app så kan jag även få information om det där. Lighthouse ser till att generera rapporter åt mig. Jag kan hela tiden se vad som kan förbättras på min sida med hjälp av alla dessa rapporter som genereras. Jag kan klicka i webbläsaren för att få reda på saker och ting, hur lång tid olika saker tog på sig att bli färdiga och vad faktiskt som jag kan göra för att förbättra situationen. Det kan vara bra att veta att man måste inte göra allt som Lighthouse rekommenderar. Det finns en hel del rekommendationer Lighthouse kommer med som kanske tar väldigt lång tid att göra och ger väldigt liten skillnad. Det finns andra saker som Lighthouse rekommenderar där jag med ganska små medel kan åstadkomma en ganska stor förändring. Så Försök inte att göra allt som Lighthouse säger åt dig att göra. Gör en liten avvägning. Kolla på rapporterna du får. Vad på min sida är det som är den stora flaskhalsen? Vad på sidan är det som tynger ner min sajt mest? Och eh, utav de sakerna som tynger ner sajten mest. Vilken eller vilka av sakerna är enkla att åtgärda? Återigen. Allt beror ju på målgruppen och beroende på vem vi gör sidan för så, så bestäms det helt enkelt vad av alla dessa rekommendationer som kan vara bra att ta lite extra hänsyn till. <kling> Devtools, Audit och Lighthouse är tre stycken komponenter som verkligen gör skillnad för den som ska utveckla sidan. Vad det gäller optimering exempelvis så kan Lighthouse, DevTools och Audit hjälpa mig att hitta prestandaproblemen på min sida. Jag kan hitta fel, jag kan hitta brister i kvalitet på olika sätt. Jag kan i vad det gäller användarupplevelser kan jag optimera prestandan på ett sådant sätt att jag kan öka Använder upplevelsen saker och ting som renderas under the fold som den delen av webbsidan heter som finns så att säga under skärmen. Den delen av webbsidan behöver ju kanske inte ritas upp så hemskt Viktigare är ju kanske att eh, lägga krutet på den delen av sidan som faktiskt syns på skärmen. Om det är en webbsida som innehåller informativ text så är det kanske viktigare att texten snabbt landa på sidan och bilderna kan vänta lite grann. Och vice versa om det är en sida som har bilden som sitt främsta budskap så är det ju den som ska komma så snabbt som möjligt. Search Engine Optimization eller SEO är den teknik vi kan använda oss av för att få sökmotorer att tycka bättre om oss helt enkelt. Hur man gör SEO beror sig väldigt mycket på vilken sökmotor vi optimerar för. Det går dessutom trender i det här vilket gör att det som kanske var sanning förra veckan möjligen inte är sanning nästa vecka. Det vi dock kan konstatera är att sökmotorer av idag har blivit tillräckligt smarta för att kunna smälta the bullshit så att säga. Jag kan inte längre använda mig av dumma tekniker som att till exempel skriva massvis med sökord i samma färg som, eh, som bakgrundsfärgen och så vidare och gödsla med sånt där. Jag kan inte göra sådana där fulsaker för att eh, lura till exempel Googles söktjänst för att få med besökare till min. I mångt och mycket så handlar det om att ha bra content på sin sida. Att just ha bra content på sin sida är nog det bästa tipset för att få sökmotorer intresserade av en tror jag. Sista punkten tillgänglighet. Tillgänglighet är ju en mycket viktig sak vad det gäller all webbutveckling att få webbsidorna att inte bara attrahera precis min målgrupp utan gärna bredare än så. Kanske är min målgrupp en typ av besökare som behöver något specifikt och där kan alla tillgänglighetssaker som vi kan inspektera i webbläsaren förbättra en hel del. Vi vill ju göra webbsidan så tillgänglig för så många som bara är möjligt. Avslutningsvis då. Devtools, Audits, Lighthouse har blivit helt oumbärliga verktyg för mig som utvecklar sidor. För mig som skapar content på sidor är det superduper viktigt att känna till och ha bra koll på dessa verktyg. De hjälper mig verkligen när sidan ska komma fram. Genom att lära mig hur de här DevTools fungerar så kan jag utan att lämna webbläsaren optimera prestanda, optimera säkerhet, tillgänglighet, jag kan identifiera flaskhalsarna och allting kan åtgärdas och bli bättre helt enkelt utan att jag behöver lämna webbläsaren. Lighthouse exempelvis kommer att ge mig massvis med rekommendationer på saker som kan förbättras på webbsidan. En bra sak att ha med sig är att alla dessa rekommendationer behöver jag absolut inte göra. Vissa av rekommendationerna som Lighthouse säger åt mig kommer att gå väldigt, väldigt fort att implementera. En del saker kommer att ta väldigt lång tid. En del saker kommer att göra stor impact och en del kommer att göra knappt någon impact överhuvudtaget. Väg av när du kör en Lighthouse på din sida. Väg av hur mycket tid som kommer att sparas åt dig och jämför det lite grann med hur lång tid det kommer att ta att genomföra den här förändringen. Tillsammans med Lighthouse så kommer dina webbsidor att bli bättre. Tack för mig.